Hei tid, så det atter her med nødvendig parste av Gjerstamål. Og vi så vant Anja Hansen som teker opp og redigerer. Og så det Ronny Petersson som teker seg av til Ljøtekniska, Paul Ferre og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Og Gjerstamål, en som over, så får jeg spille Paul, hva ligger hånda Gjersta i det? Jeg har også om 17 Korintbrev. Og det tog jeg sånn til at det et brev som hefter seg ved ekra tøyende vidskjøfter og akkurat løyve som tryggvand. Om et land så nøyde det dette uttrykket at vi misser ikke mot det, eller vi misser tøys mot. Og langt og her og i første kapitlet så sånn til at han sier at vers 3, jeg lover god og feir Herre okra Jesu Krist, feir miskunnar og god aldrar trøstar. Han som trøstar okkon i aldrar trångt okkara, fyrir vi skulle kunna trøsta teg, som i allsin strångt, vi trøstene som vi sjalver vera trøsta vi av god. Då han så lojenga Kristar koma og i iversla av okkon, så reisende trøst okkara røyklig vi Kristus. Jeg tror jeg sånn og jeg som brev og nækka som har hjulpet meg når jeg nå særlig seneste tøyene, og som jeg har vært jongt inn i av. Men jeg husker noe særlig om dette her, som han sier her, dette ondre, som vi kunne se det, som anten gjør vi okkon, tror jeg at han nevner antan senast og i sånne brev noen, da han sier hese tingene, at han som binder bæg okkon og tykker fast til Kristus, og som salva i okkon, god. Han som øysen hever innsegl okkon, og give andan til pant og gjørst okkara. Og til her og i bindingen det og i andan, va? Ja. Og til ekkert hodtakende at anden skal kunna vi Guds kärleka som han bor i hjertokkara vi skal kunna trösta okkon fyrir vi skulle kunna trösta deg som i allsin strong vi tröstene som vi sjálva vil trösta vi er god. Det det som jeg undra med særlig søster. Ja. Fyrir hoksa jeg slett omta da jeg fyrir til mennesker som jeg har til om at det har ringt og så får det bara och räknar vi Herren för det. Trösta dig och han gjorde det. Men han måste ju också ha ett likam hera gör som kunde färra och bära dem ner sig tröstna. Ja. Och det ger han så är snäckväst av en ögonblick vi att säga samkomna i Korint. Och inte förra bra någon att det är inte kräken och det är dörstkäpt och äret och god och lika med täckare. Och dörstkäpt, det vill säga han har köpt sig lika med till tjänast och söjna. Ja, akkurat, ja. Ja, till tjänast och söjna som Filippe brev säger 2:13 att han säger att god tann som viskar ut ikon bäja vilja och överska. Etter hva vil jeg så inn. Ja. Ja, altså jeg husker jo det åren til Jesus er at som ferien har sendt i etikkene, og det ser ut som at det et goddommelig prinsipp vi at bytte ut. Altså at det ikke skal haltas for seg selv, men at det skal vujar, ja. At andre skulle slippe at njøte bort av eisen, ja. Så det passar øyla godt til tanken om likam Kristus her. Ja, det gjør det. Helt sikkert. Og det han sier i Jesus brev og tro i at jeg vet sammen vi ødlundammen høyde og skulle være menta fæta hver langten, dubten, hatten og så til 4 dimensjoner. Ja, bretten. Og bretten ja. Og kjenne kærløk av Kristus her. Som styr upp om alla kunskap. Ja. Och så säger han, 4 vi skulle kunna vara fyllt vid alla fyllning Guds.
Och särskilt hos vikene. Så kom hesen tanken att man tar vara tä och han lyckas som röjner få och tillägna och själv att han hever så näck att vi var vara allom med att uppfylla det att fäta. Ja. Att samman alltså. Akkurat, ja. Nettopp, vi också för oj att det är i Efesos brev någon här som du citerar i Bostrora. Ja. Och han säger här att tror det är bara knömmen för färgen och från honom allt som färger är i himlen gör namn så ut att han efter rydgjudom dårdagskynar skal geva tikkon at tid, og så er det atter her, vi anta hans herre, styrkjast vi kraft, innvortes menneska tikkara, at Kristus vi trunne skal byggva og gjørston tikkara, og så kommer så tid, rådfest og grundfest og kærleika, kunne vi ötlun hinon heiløva, vera menta fæta, kvar breite langten, dybten og hatten er, og kjenna kærleika. Kristus er som styr opp om atlan kunskap för att tid kunde vara fyllt vid alla fyllning Guds. Så det är det här fällskaparen nästan ja. Alla tunna också om att det är i ånder. Jag minns ta och i 1935 ta man första för var av Badnalöve vi äger så ta ena kvalt i haltet av var jag minns kvalt av var. Akkurat för att det var leja kvalt men det kanske inte vara. Men så är Brillafjär ska ha två dranger till att komma fram till att det var något som han vill demonstrera. Och vi blev så Walter Ludvig Pedersen. Och så är jag. Och vi fick så bundna armen till en sort avkappa kostaskaft. Så blev det vaft runt om. Och så fick vi först surröble i händerna och så skulle vi få äta det surröble, ja. Men så vi så rönte så bär det inte till, ja. Vi först så får Knudsen upp och jag alltid vi nådde få en bit. Nej, jag hade inte människan. Och så ända så klarar vi inte få Knudsen upp. Och så var det andra av oss som kom tankar om att ja men ta jag kan äta, ja så kan jag ge honom detta. Och tack knipsa brilla bulla det och det blev så till forsøy bulla att det första blev något som man kallar för hinne. Och har väl upptidning av tankarna om hinne. Och det här är inte från onkel. Eller hejan inte från onkel. Det är som vi möter alla tøyna, det är hinne. Ja, vi kommer att sånt åt hinne. Och det är ju uppgavan alltså. Hinne är ju uppgavan så här någon att vinna. Ja. Och göra själv. Ja, bäg hinne som ännu inte känner han. Och eisen hinne som känner han. Ja, det är ju bäg inte för en gå ändå nutjan. Ja. I hela andan, ja. Akkurat. Ja. Så det är störst verk. Ja. Som han ger och som han hoxar om och jag någon lika med och att få övrig. Ja, hade en så stor och öjlig tanke att vi ofta har tors först vi att koppla andra tanken till okkara egna liv. Men gott nog är tanken större. Men han har just sig själv så lyttland att han är tidigt big i okkon. För jag kunna bruka som så lika. Ja. Alltså att det är allt en standande väl uppvuxet. Det är vi så just en minnas det att godren känns har med att det skulle inte lyckas då. Akkurat. Och i första skiftet godser. Och så fick han allt i Olle. Och sen kom in i hemmen och sen den sång till alla människor till att sända va. Och då vi inte käntare vi sända men det är sändare då det första föräldrarna det sända va. Ett brott åt han som god säger till inte måtta. Ja. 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 Det är
Det en fantastisk skipan i Guds rydtje, som så naturlig allikevel, og som ikke kunstig. Vi gjør den ofta kunstig, men i seg selv den skipan som god tever, vi synes lika, hon fullkommen. Og vi helt det sammen, altså, vi hele andan, som bor i okken. Det så ovanligt att det vi tog skipan tog nu det var förra dagen alltid så fallt jag trångt av här till sjukhus jag vitsa och jag visste inte kvän jag kommer hit här. Men så ligger det med över här när som männen lever ut la en två där. Och han viskade akkurat som han kände mig. Men jeg kjente ikke han. Og vi pratet om også lunch når han kom fram vi tog at jeg skilte at han visste så nek om mine tjenest. Og det var nok stor undran og mer. Det faktisk undran hvor Herren vil ha meg endelig komme her akkurat. Till lötena och sätta mig ner och prata med enda mannen som var så hur ska jag mynta han dotte så väl av vita nej utan att lätas av vita alltså. Akkurat ja. Så han ville inte fortälja mer än till var nejt för att få ta fram som han gärna ville få fram. Och det var det här kostade bara tid att det var så gåvor vi att tryckvant, ja. Lugga mycket kvar det samla oss. Ja. Så säger hon till att jag upplevt att vitsa och särskilt att jag läser att det första som jag läser, han som tröstar och alla sånt och för att vi skulle kunna trösta dig som och i allsens strångt. Vi tröstene som vi själva vill trösta i via god. Ja. Och jag är ofta mött människor som säger, särskilt att jag vet inte sjukhus någon, som tänker tröst av tog som kunde se dem. Från Herren, eller som Herren säger till dem, eller vi må nog lika med som vi nämnde. Ja. Och det var särskilt hotäckande i den samtalen. Det kvakte attor så nek som utan att det var också om det, viskar i sala som skriften säger, gör det utan att jag visste auto i ett av viskar. Akkurat. Alltså det är inte äntligen att han gav vitan om kosta viskar som ger att du färst. Men till hans är lösla. Och tansangren passar så väl in i dessa tankarna och locka i att vita och sälla stora tröst. Hans högra hand med helter fast om okänd spår i stoj, ja. Och inte tyck och lösla hans mun sal fri och glad och han löjer och i fyllt i honom kvölje. Tog sänker salmon det om det och så kommer det till. Han var muy väl akkurat där. Ja. Hans tanken oj ötlorna. Ja. Så han löjer, ja. Ja. Och så fortalte jag honom till som jag fortalte i kyrkan att son och Thomas var grävar. Att är ju vitsa mamma och sjukhusnån. Och hon tar ju 3,5 och här som mamma la kona Thomas av Chalnes. Alltså mamma hentan mannen som talar i kyrkan i Kotlafyr. Tar han för att gräva. Ja. Och han mintes allt det här. Vi stod i ontran. Jag kunde vara så fröjor och vara så väl ägna över till att bära det fram. Jag säger, men det är inte gott. Väl så här inte
ett likam tog det oäkna. Han väl sagt att det äkna. Och släpper han att råa. Så fär han akkurat där fram som han vill ha fram. Så fortalte jag honom om Taje hesten här døya, og jeg vet ikke han flere fer. Første fer jeg vet ikke han. Ta alt jeg meg fra vet ikke han, tog jeg helt han var hjemme, men han var ikke hjemme, han var i landsjukhusen. Og så fer jeg landsjukhuset, jeg vet ikke han. Tog jeg at papi hans nei, mamma hans var der i 93, og i 94, da i januar måned, nok stått at han var, ta døye gikk han i husen, og i Kottafri, og ta fortalte jo noe til at det var almindelig til at han sånner til. Thomas Kjellnes spalte i orgel og i Sion, det var grævarfer, og på den måten kom han att känna till familjerna. Och så har det så var det en här i Kottafri. Han son Jakob Wenzel, Johannes, han snackade vi med om son Thomas och så sjuk han var. Och ville ha med Avichan. Och så förde jag Avichan. Och första för Avichan ta var han av sjukhus någon. Så jag förde stora sjukhuset. Och hej till brev vi som Thomas har skrivit till mig i 55. Ta i jag kan husen för grävar till han var fylte och jag säger vi Thomas hur jag nu hejet att vi tar lärt från annan att känna av sjukhusen alltså i havna. Hur jag hejet han nu konan var färden hem tarra. Han var gråt och kunde inte svära mig. Och det är så att han har mamma var inne i färden till. Ja, därför bort det var. Och så får han gråt han till fram här. Ja? Och då vill jag märklig tillstånd att uppleva. Men själva det är också en sån som har omta. För en år 2000. Ta dötter händan här, Thomas. Den tar åt bara en dötter. Och i skalan och i Klaxvik och i samband med ett land som vi tar som var till. Och hon säger med att pappa han tar ju något 25, men han skriver brev till Toyn. Och det ligger hemma. Jag har hemma som är i Byggvi havn. Men det är inte namn av breven. Det skriver till han som talar i Taj Egon Husen för det grav. Mm. Och så sitter vi när vi ska komma efter då. Och av en till det ser rättjusen så kan inte först uppsöka några trappor. Och där förstår så att det var han som var standardmaling. Och han har ju känt så väl jag när jag var köpt maling från honom. Och jag tänkte, man får en halsband till jag var väldigt vitt ser kolna som över detta brev. Och vi satt så ser man här och låt så brev och undras över att det skulle bli till alltså. Att han skulle kunna skriva så väl om sina konor. Så han säger med landa hetta, han harmar sig inte orska svära mer. Så han har ju 8 en konor som i 5 år just så tar hem till en himmel. Mm. Så omtalar henne. Ja, särskilt. Och så är Herren tidsarna hem. Och nu glädde han sig bara till att komma här som hon var här och så framvägs. Så nu minkar som jag och Mittlentäg som han kände här i Kottafyr. I samma alter, ja. Och detta brev vi har vi så vid till händan här sonen. Jag lät han läsa det. Men så har han ärta så öliga
Så har jag nämnt arbeid til herren. Jeg kom inn av landsjukhuset, enda ned der inn, og jeg spør etter Daniel Etan, Daniel Johansen, og vi løyter inn til Daniel Petersen. Og jeg lærte akkurat som jeg kommer rett, altså. Jeg heier ikke, altså. Det er som ble løyter. Og Sæla og at vita, og Sæla Fjalta løy, hans høyre hånd, som helt fast, om utkjent spår i støy. Og det er så ofte hendt i løyven at jeg var ikke skøyft, men rett, altså. Det skøyva var rett. Akkurat, ja. Og en hit, ble ut inn, som skuldt, ja. Og jeg ser bare vidt Daniel, at det er godt jeg var ofte en så gav og tryggvande foreldre som tog nå til å ligge her er så sjuk. Og Daniel hikker opp av meg, han rekker seg akkurat. Sætta Sonjen rekker seg. Paul kan nytta til at jeg tryggvande foreldre, tar man ikke frest og sjálfur. Sier han. Ja, bøyn fram. Ja. Og det ble bøyn av en bartei, altså. Det er mest jo godt. Og den bartei måtte jeg gjøre i til herren av vinna. Så snakket jeg ved han, og så ber jeg for honom, og vi ber om, jeg ber, og med han ber som sjukkassen inn, at ber om skilta, tog jeg, og det er lagt med skaft. Og jeg hokte bare på han og sier, nøy gav. Du lagt meg nok rett etter herrens atlans. Til henda mannen kjenner jeg vel, og hin kjenner jeg ikke, han som er ferdig av visa. Ja. Og så ferdig, og ta sier hun etter, at han sitter her oppe i stålen i et land, lesestålen. Så fører jeg inn til Daniel, og så sier jeg hvor det var, og hvor jeg var her. Og man har hørt om brevet som papi har skrivet til morgen. Og i 1994. Ja, han har hørt om det, men jeg har ikke sett det. Jeg sier, hvis du ikke har lest det, så kan du bare lese det. Självor, men jeg sitter bare her og bor. Men hva henter så? Men jeg sitter her, så kommer en unge dranker her fram vid meg, og så prater vi han, og ber vi honom, og han er blått seg sånt, og så får han av sted til han til, og til henne færen, nå kommer en eldre med over i Klaksvik, han blir rådlet inn øysene, og så får jeg til han, og ber en av bønn ved honom. Og alt dette her fylker så Daniel vi med han et kjærlighet her av vennene, som øysene Jesus, da han var begynner med å komme her til her, ja, så kom så det inn av løgene til honom. Akkurat, ja. Og de som helt hastet seg her, de avtalene av oss da, kammeren batt mot å høre seg i Iris ved han, ja. Og han leser så vågjerne, og jeg setter meg etter i tannstålen som jeg ser på en fremmefyr Daniel. Og så ferdig jeg bygge. Så er han livet, så ferdig jeg bygge. Og med han bygge. Så nå følger jeg til. Enkene av parfum. Ja, nå stender en kvinne attenfor meg og helter ned og herrene ramer. Med han bygge. Og dette er et eklere han. Jeg sa det ikke, altså. Vi er bedre han. Og da er så djevel, så sier hun på utgave, du må komme inn og vidje med øysen. Og nå er Daniel brøtt. Pura brøtt. Han sier ved meg, Paul, du er velkommen, det er for i høymet det, at du er velkommen å vidje med. Du er for i høymet det. Ta i med han i høymet. Og vi vidje i Daniel, det var i januar måned, og i februar, og i mars, og april. Vidje i Daniel. Og dette forteller jeg så her sånn her, mannen. Og man sitter i en samtale og snakker, og prattelig er nå oppdaget til at han var ikke alt. Jeg skjønner? Det var ikke fremmant.
Men det som han kanskje undres mest i, det var at en brødre med av en baptist skulle være så gav vi kyrkjefolk. Ja? Men det er ikke inne i myndene. Ta et til røkta og svilg. Det finnes alle steder. Det är pura sannhet. Alltså och det blev en så helt otroligt gav vidsan. Det sista ferien vidsa i Daniel och det ta och i maj, han dog i maj allt. Det var det begintra mal ute. Och så har det till att han var färden. Och så ringte det konna och sa till vi att det vill uttrycka med en samkänsla att nu var han färden. Och så säger hon inte och jag säger inte. Och så helt det att nu var min tjänasta Leo, va? Då jag först att tråka mig till näk. Men med han är Richard till arbete av. Och det samma det han som han för att gräva. Så kommer Katli efter att du ska till Kotlafyrare att tala. Och läsa brevet från mamma jag så upp till Järafäll. Det var härifrån jag som jag minns. Det som jag har bara sagt och Lisa. Ja. Och jag måste skonta mig för jag rickade mig till och färd. Och ringte böjna till prästen och får ta kvinnan som var här. Och hon var omätlig av vinalivet med. Och bjöd mig över välkomna. Men hon förde henne göra för en ärste. Och han svojne som är i Västerkirchen alltid. Och herre. Herre, han skulle ha göra för henne. Och så förde jag inte till han, men han svärde inte. Och så måste jag göra mig till. För vi bilden och norr till Brakt. Vi Brakt skulle ta. Skulle ta han säkert än alltså. Men han skulle inte ta 4 tätten att vi tar snäck trafiker. Ja. Och med när boj efter Brakt så ringde jag åter till herra. Och nu kommer herre till. Och så säger herre vi med. Att men vi bara får inte just att kona vill säga. Jag tog ringt till henne i sin Erika och det vill de inte ringte till han var färden. Men hese ordrar kommer nu på det. Och jag må bara den köra rätt. Alltså. Kan inte att hon säger ja till sin oj. Nej, gå till sig. Jag säger bara att du ska säga det vi igen. Jag säger ja till att få in att starta. Och så det blöta. Vi vet inte. Nej, det är... Han som tröstar okkon i allare trångt okkara, för vi skulle kunna trösta dig som i allsins trångt, vi tröstene som vi själva vill trösta vi har gått. Ja. Och jag alltid att du läser så att jag inte med, så läser du det in i versk antans. Ja. Du läser förra brevet så särst du öjliga ägg gång och fyra sig som ikke haskar til godt samkom. Det vet vi. Ja. Og her kommer han så en annen ting i samband med det. Men det han kommer til 17 brevet, det antar av dårdgods. Ja. Alla tøyen, altså. Og dette her kommer så 4 atter, ta beina veien, ta et av det andre kapittel, god å være takk som Kristus er, løyer dere alt og frem til sier. Og let og gava enga kunskapasjons, åpenberas vi okkom, tog vi er og gava i enga Kristus for god. Ja. Og så får han langkor vi ødnesen her, da han kommer ut i 3 kapittel, etter enten av 2 kapittel, så sier han til ikke at vi tar okkom sjalvund og hoksa nekka opp, nei, 3 kapittel, ja. Han sa okkom sjalvund, nei, donaskaper okkar er gode, som også gjør okkom fører for å være tennere, så nødgjens hokkmala, ikke bøstavs, men antatt og bøstaveren drev andre ikke ved livet. Og så kjøp du her frem til det han sier det. Og det er understemt mest iver, og i munnen til annars. Det er så sjanst etter her. Men som han sier i enden av 3 kapitlen, ja, god er anden, ja. Er så løs han sier det? Jo. Hvis du leser bare det,
Ja. Det tror jag första versen här ett 2. Han sitter i ändan av 3 kapitlet. Vi tar kanske haft det fram alltid just. Och han säger om jötarna att jag ändå det ligger att i hjärtat herra, ta i Moses vill lyssna upp, men ta inte vända vid till herran vill det som att iver ligger tidlig bort, och herren anden, och här som ante herrans frälse. Men öll vid som vi angår för anliten, avspeglar dårt herrans vera ombrøtt til som moment, fra dårt til dårt som fra herran og anden. Och så säger han på inte 4 kapitel 8 att ta ut av hesa tjänast. Ja. Så missa vi inte mot. Och så säger han några ting att det vad vi har sagt om läsa fra. Skammel det en lönegott och vi han färdigt ork och så ja, vers fram i switch. Nej, vi har lätt sannlagan öppna fram. Tala vi till samvetskap kvars människa och ber det ta med jag. Alltså så tatt vi bonden till evangeliet och i tjänsten det är han som viskar och jag kom bäja vilja och viskat sina gåva vilja. Ja. Och tar en evangelium akkara fjalt, så det som du får täpas det fjalt. Här som god in i hästnöjm är blinda hoxaner i vattnet. Så ljus från evangelium inte ska gå innanför tajm. Men inte åken själva prätka vid. Men Kristus, åken själva som tjänare tyckare för Kristus skuld. Alltså, att detta bara flyter fram. Ja. Det är alltså allt det som häver vi goda göra. Det är så fullkomligt örvise. Och alldeles så naturligt och allmäntligt. Ja. Jag sitter också om Jakob tar han flyttar ja. För bara såna. Och han har bara en stein att lägga hött ja. Men det är säkert en tal och tror jag tror jag. Men och han har sånt här drömmen och kvar änglar står ju upp och ner va. Och så säger han ta han så vaknar ja. Ja sannligen är god att Jesus där. Och det visste jag inte, säger han. Och det är akkurat det här som vi upplever för som du har fortalt från det och ästna, att god är ojesner, men du visste inte från honom. Nej, och det är så, men jag husker om i samband med att du citerar här ur 4 att nei, vi har sagt noen leser fra hennes gamle løgnegøten, og ganger ikke fram ved svitj, ei helt handfæra vid orgos og ærlige. Ja, akkurat. Og det er akkurat han regnleidjen som uittøy fra gode, at det er ikke grunn til, og det er slett ikke nøyut at manipulera næka som helst. Det her var en skyldig atlan uittøy som man fremmer for nå et eller annet endamal, som er så øyla vanligt i heimen i det. Ja, vad står det? Enkar av säklös. Ja, akkurat. Ja. Ja. Det till en sån enke. Jag också om det bara men jag minns helt att det är så komma vid att Daniel det var i januari, februari och mars. Och så var det i april 3 kom. Runt jag vera det en man har gänga mitten. Tot det mer det häck va. Och nu är konan inne och han är sånchen ja. Och hon säger till att jag visste då att han tog sig med åter dit jant. Så säger bara spekla vi igen men du ska inte vara chatt om det säger. Men tog han nämna det vi igen er tog han säger vem vi har sjukhus de första för att det var välkomna visas. Och hon för så bara spekla in till hans och han röpte ut till mig. På fjärde måste för det bästa vinen var och så kan jag bara in han röpte först komma. Och till en baptist sidan akkurat det är för en och det när kameran och så färger fram vid sången ovan om och lägger mig på ner här som håller till lite nian mot i honom. Och jag sitter vid Daniel alltså att det är största våra vinner twins. Det må jag bara säga att jag har inte ställt.
Nej, det är det. Jag har på inte just till det för att låta in vin. Det han som är stort det ner. Ja. Och så är sån enfalda tillstånd och så säkerlösa tillstånd. Jag kunde inte manipulera han till när. Så kom han som han var till trygg. Ja. Inte mer. Och det var han var kommit till trygg då. Han säger det här. Han var bara så glad över alltså. Men det är så första för vi såchast det där. Ja. Ja, det är. Det skapar alltså otroligt samband och alltså ljusnäsna samband någon är det också om sådana grindbrev. Det sådana grindbrev en helt otrolig uppenbarelse som Herren gav Paulus till samkomna i Korint. Ja. Allt som det är. Ja. Det du hoxar om den tillstånd i här råtte bei åren och eisen lotus att det var kommit sig kvar Jesus. Så. Det är bara att du hoxar om det här. Ja, god är anten och att vi som är jungkvinnan som att vi skulle tillbe ant och sannlöka. Tillbe och i ant och sannlöka. Bara att du hoxar om så dyra vart det är. Ja? Och så eisen det att du kommer långt ner i brevet här i 4 kapitel. Och som hever alltså jag har rönt att löjta efter om vi omkant jag har snäknat tal om det här som är varit om alltså. Det kan vara tal om det för det. Jag minns bara en av att spurte på Matsen vad han talar och han säger bara det. Jag talar det jag läser. Och detta brev vi har last med att tala det som jag läser. Du läser det. Ja, vi missar att vi inte med det om så utvarstes människa åkara gånger till grundar. Så enter nudjas av invarstes människa åkara därför att det är tog trångten som stocket och löst, alltså jag kan till grundar. Viskar åkon och större iverslå är vi av fytling av dård tog vi tävsta känliga för jag men det är känliga. Det känliga tog och det är känliga av. Ja. Att det ska virka så störst og i møyn og løyve, at det oppver alle veikløkene som kommer og inn i dette gamle likam, ja. At det er så størst under, og at God skal ha gjørst det, den trångten, altså kan ikke grunn der, skal virke så godt ørsligt i løyven. At det er ikke andre som kan gjøre sånt. Nej, det naturligt borde vara till att det är sorgvissare. Och det var väldigt trist. Det har kanske näck människor uppleva, men vi är så här rivande vånande i Jokon. Så viskar det nämligen akkurat att det här att ju mer att det här fysiska gång till grund där större blir fyllingen. Och vi jo vi tog vi närskast till fullkomna fyllingen, ja. Det enda tar han kommer här ut i 5:e kapitel. Så tar sig han ekki om soffa. Och så med han vid vers 2. Byggve här soffa vid jo. Så jag kom lunches efter att vara iverklatt vid himmelska husjockar. Så satt som vi tar som oiklatt inte skulle finnas nätsen. Ja, vi som är som alltid är och soffa och är det ting så vi vill inte vara urläten. Alltså urläten. Det är det som det kan vara. Ja. Men iverklatt för att det dejliga kan vara uppslukt av löven. Men det händer det inte nu, ösna. Jo. Det han säger tann, och jag har gjort någon just för hästen är god. Han som ösna gav och andan till pant. Andan är panteren upp att det. Det är så ändå nog känna. Han har gjort okon för just för hästen är god, han som ösne gav och andan på han. Tog vi alltid hores och vita så långt som vi är i heimelikam och är vi bortsförhållande. Tog vi livet trygg, inte skåan. Ja, vi är hores så att helst vill jag färra bortsförlikam vid heimakärran.
Tog seta vid øysni okkar og i a vera som hån og lykar, annarkvars vid heima etla bort. Vi skulle jo alle åpenberas for domstall og Kristus, for en og kvar kan få atter til som gjørst vi likamnon, etter tog som han har gjørst, vil det noe godt et lilt. Og vi til at vi nu vita hva øttast herran, så røyner vi da vinna mennesker. Men for god vi åpenberer, og vi vevner at vi øyne åpenberen for samviskontikka. Vi får nu ikke atra djeva okkon vimmel, okkon sjálvun vimmel til tikkara. Men vi djeva tikkon høv, vi har rausa tikkon av okkon, så tikkon har oksta sværa tøymen rausa seg av tøy som tar utvarstes, ikkje og hjertan. Vi vevner vid fra okkon sjálvun, så var det for godskuld. Og her har vi vitt okkara, så det for tikkara skuld. Tog kærlønge Kristus tvinkar okk. Vi tar jo dømt så. Einer deier for jød, så det deg. Og han døyer for jød, for at de som liva, skulle ikke langt liva for seg selv, men for han som deier opprys ned for deg. Heretter kjenner vi til ångan etter holdt. Om vi så har kjent Kristus etter holdt noen, kjenner vi han nå ikke langt så. Om de er Kristus, han nødde skapninger. Det gamle færre, det var det noe. Og alt til fra gode som vi Kristus samt i åkken viser sjølvan, og gav åkken tjenest og satt den her. Tog Kristus samt i god heimen viser sjølvan, og tilråkner til ham ikke sentertørre. Og han har lagt ned i åkken og satt den her. Vi ta senter på og i sted Kristus her. Som det er god i anvendt vi åkken. Vi blir i sted Kristus her. Vi satt vi god. Han som kjente ikke synd, gjør det han god til synd for åkken. For jeg vet i hånden skulle være rettvise gods. Ja. Altså til halt, altså det ganger halt opp om alt vit, og alle sanser. Det er et inne menneske som akkurat lov. Og samtidig så sørst eisen det her tanken, hvordan han lyser i jøkkene det her, hvordan han hever bruk for sin og likam her, til å være sender på i hans reste. Ja. Det antar alt av tog eisen, ja. Alt det her fra gode som vi Kristus samt i okkom vis i sjåvan, og gav okkom tjenas og satt der inne. Til alle togene vi er til henne. Ja, alle togene. Ja. Til omkant henne til avvaksa lest. Nei. Altså. Og i hesten her løyven som vi er ui okkom vi andan, så ligger eisen trångten etter at sleppa vi at andre skulle få lot ut, ja. Akkurat her som skriver det. Altså det er at det som skriver stenter. Vi har i andan. Ja. Altså tar satt vi Jesus at det Jesus sier vi tar til rannsaka skriftene, sier han, vi gjøtene er til å ta skriftlærde, farserene, og halta tid av evet lov i tøymon. Men til tær og tala om meg, og til morgen vil jeg at det ikke komme. Og så sier han øyne til anden og ikke livand. Årene i havetal er ante og lov. Ja. Langt å ta og hvis han gjør lov til det om dette som skulle komme. Og Ja. gjør det veldig verløy. Han fyrer reika i bei lærsveinar og falskja alla tøyna. Han pratikar alla tøyna om rydgjegodsa. Det er dette her som han tåsar om her. Det er dette her, dette nudja løyve og i hele andan som er giv i okkur mennesker vi trykva Jesus. Ja. Så, ja. Det er en standard, det må man bare sige. Og det er så godt at vi ikke har ønsket at jeg lot og gis ned, og vi kunne bare legge det fram. Vi kunne bare bære det fram. Vi kunne bare servere det, vi kunne ikke nøye nærkene at ete at vi som vi serverer. Altså Herren serverer det til lokkere. Ja, til å bære vujer. Til å bære, ja. Altså at tanken her er så utrolig revolutionerende, altså.
Jeg skriver i noe i morgen som vi... Ja, til lenge siden jeg skriver i det, men jeg har bare ikke tåre at det ikke står fram. Men nu mente jeg med det, at etter morgen. Det var om bror Kristus her. Jeg skriver i det. Ja, nettopp dette her. Jeg skal lukke å lese det opp. Jeg sier livet og i andan, sier han. Tog avvaks andans kærløg, pleie, frigjør, lengmøv, mildløg, gøtska, trofest, spekfor, frahald, møte sluken i loven ikke. Galapra 5, 16 og 22, 23. Andans avvirke to fremor. Intes lia bror Krist. Løvsalor Herren øyna. Løvsal nu feren vist. Kjent og i halsens bona. Anten Kristi bror omganten også om at fyr. Anten Kristi bror kjent i honom, han og henne, bona antans, inte ber. Og så sier versen i 18. Og de som høyrer Kristi Jesu til, har krossfest halte, ved listen og gjerntun tess. Tøy de bror Kristus og i andan. Tøy vidt liv og i andan, og så lät jeg oss appor okkara være i andan, så folk for at det ikke gjernt halsens. Jeg ble så klakker av at finna det atter at det som jeg øyne for når jeg skriver. Ja. Det er var så gjerne jeg skriver det. At ante Krist til bror. Vid og i hånd. Ja. Eller merkelig. Ja, det er altså vi vet ikke da, altså vi har sjått det sind ringt vi at skilja, og vi kunne faktisk ikke skilja utan her andans hjelp. Men hetta det at Jesus som kom fra himmelen, alltid å være, og kommer inn og i tøyene, blir menneskebarn, blir menneske, og fullvaksen menneske, fullkom menneske, og menneske som uttrykker til som god uverleggen alle veien jøgnene, og så han bare gjør godt, og stender imot til religiøse ønskapene, og viser å bare til gode, men og så gjørs det fullkomne synd offre for alle hemsens synd. Og så feres det etter. Og det er ikke nok vi til at nå vi sett av nullpunktet her, altså vi synden nå utstrykket. Hon sånne, hon bøtt for og alt da. Og så kunne man sagt, ja, nå kunne du bare begynne om etter. Adam og Eva kom nå får det nødvendig største. Det er for nek langere enn det. Det kommer til dette her at vi får ta verlige løyve fra honom. Jeg tykker selv at det var til løyve god til atle Adam og Eva vi har tilklart etter løsens treie. Og tar vi tager mot Jesus, så etter vi av løsens treie. Og løsens treie, hva ber det visse? Jo, det ber løyve seg. Det ber andalet løyve seg. Og vi får lot uges ned. Og dette her nekka helt annet enn det som religionen kan bære fram. Selv den kristne religionen har ikke vi hette gjøre. At løyve som ikke finnes inne atlastes, det er nekka helt annet. Men løyve løyselig knytt til Kristus, og ante Kristus han den som kommet til bygg vi okkon, og her vi knyter okkon sammen, først og fremst vi han, og hernast vi for en annan. Og tog blir det nere skikkene skæren til åkken, han avmarskar av menneskesligen, avmarskingen, og titlen, og heiten, og etiketten, og alt det her. Ja. Tog at livande himmelsliv som altså flyter frukt i hans egna likhamme, som hans samkommet, eller hans kyrkja, som vi kallar det. Det er bare det så størst, altså, nå vi sitter her, det er sent, det så kvitsene for en atrombeka, men hun stender så nå for fremman, vi tar opp, og jeg nevnte sendt i morgen, at jeg nettopp flere for at
Jeg sender undrunarsamt. Har vi hoksa, nå leit jeg til sangen til å bruke sendingene i morgenen. Og vi tar oss her høgtøyene. Hvis vi hoksa om det første høgtøyene av jólene, at det er tusener av jólasang. Og da jeg så kommer til posten her, ja, er nok så fitt, men det kan ikke kjemmeluknast. Og da jeg så kommer til kvitsånda, at det kunne nesten teljas av fingrene, og så feir sangene er i samband vid det. Og man skulle nesten tro at det ikke sammenhenger være i midtelen, det som er så høgt under på. Men Jesus måtte komme som menneske, for at han som et menneske kunne tega syndene og ber henne borster. Og til det var grundaleie for at han kunne reise opp etter, og her at vi kunne bli hansere avvokster, altså vi er avvokster hansere, og for han kunne sende noen andre. Og endamålet, begge vi jølen og påsken, og alle henne høgtøy som det er kvitsånda. Det er at Jesus kommer atter til okker, som han sier vi lærersvannet kjøsar, at jeg kommer til tikkere, at det sier han her i hans fyrstande, og ta peker han til talsmannen, til heilig andan. Det sier Jesus sier at det er som kommer til tikkere. Og så er det pura beint, da vi sinja i bøtten, og Jesus kom inn. Kom inn mot hjertet av Jesus. Vi sinja ikke i bøtten at anden kom inn. Men det er det samme. Altså, Kristus er hin salva, ja. Og tog blev det en så øyelig måneder, og jeg må bare si at denne, jeg åndet det så lust der, hvis erfaringene av Jesus Kristus, at anti-hansere kommer og teker bygg for det her. Og jeg vet at det er nekve som lust der, de kjenner det, og under lunges etter, og jeg kan bare utfrese ned årene og si, ja, men dette er til ødel. Til en eneste en som setter ut alle av Jesus Kristus, så er dette her løyve. Dette var det som Jesus kom for å gjøre oss, dette var det som Paulus og alle hinner bor vujere til falske, til jødene først, og så til oss hetninger. Det var en sånn fullkomne øyneløgjen som vi der i hånden, og han i oss. Altså til helt å beskrive litt. At det skulle bære til så godt det fram løy at han var løy. Ja. Det er også at her og i Efsbrand Troi, det han nevner liksom, det var i Guds atlan, men det kom ikke fram for en vi Paulus. Mhm. Er det sånn han sier det? Jo. Og i 3. kapitlet? Jo. Han sier, «Tog bodje knømoini Paulus, fendje Krist Jesu fyrir tikkon til høytningar, om tid annars av hørst om hushalte vi tar en nøye gods og mer given til tikkara, at vi åpenbering vær løndarmale mer kunngjørst, sånn som framanåndan stått her vi skriva. Jeg tog kunne tid ta et tid lesa det, skilja kunnskap moin om løndarmal Kristus her. Så nevner han det som vi fær noen atterlien, ikke vær menneska bøtt noen kunngjørst. Sånn som til nu vi antanon åpenbæra høylov og apostlen og profeten hansara, at høytningarna vi arvingar, høyra vi til likame, og jeg parst vi og i lyften og i Kristi Jesu, vi evangelien. Tænar tess våren etter tar en nøye gav gods i mer given, vi veldig mått i hansara. Men som allra minst, har vi tøya, vi noen høylov og vær henta nøye given, kunngjøre høytningen om evangeliet, om åren særskilige, rykt om Kristusar, og oppløys øtlom hos hushalt vi løndarmalen, og fra evjen tøyen vi var i fjalt og i gode, som alt hever skapt. Fyrir markfalte vursdom og gods nu i samkommende skulle være kunngjørter tegnen og valgte noen i himle. Hette evige fyrir atlan gods, som han fullført i Kristi Jesu her åkara. Og i hånden har vi derve og etgångt, vi alite, vi trunne og han.
Alltså det är helt Det är så. helt otroligt alltså bara. Jag sitter och läser. Ja, ja. Och läsa så fylla av som veruleika. Det som øynleika som det tar han så säger om man och kon här att mäveren hövor likams konson så. Ja. Och samma har Kristus hövor. När det här han säger att det är att Kristus hövor likams son samkomna. Mm. Och samma har mäveren alltså under samma form mäveren till konorna. Och i tog ögonlagan hon det han driver det här tjona läge fram och ger det till lyset den himmelska ljus. Ja. Ta vid ögonen för att komma hem och skulle uppleva den ögonlagan som vi är här. Alltså ta Paulus säger Filipp Brown att jag vill ha affära och lika någon och vara så Kristus tog det mänka bättre så följer du att här han är ju starkare år att lösa vi. Nej. Einlökan som vi där då i. Ja. Långt och här och nu. Och det som är så öjla störst i ödlandet nere på det är att här är kan inte krav till locken. Det är inte vi som skulle Slett. vi så av några dikter eller arbeta upp till några dikter. Ja. Det är bara en spurning om mottag. Att ta emot det som han långt har givet. Ja. Och så det är självfälliga och i tog att konan så och upplever detta virksamt. Och i löjve åkara som mynta av Kristus och gärna löjve, ja. Mm. Och som äveren så Kristus, ja. Ja, annars blir det ju bara tomår. Ja, till det här det ligger. Ja. Så det blir tomt, alltså. Ja. Ja, nu var det så släkt vid det. Jo, jag hade vid det kom Ja. till ändan av sig sent så Ja, ja. alltid. Tanke till på om du kunna be när bön sa vi. Jag hade tack för det att vi tar sitt här och tack för det Herre att du har lagt oss. Tack för att jag inte var vara närka som och i tro som är rie fram ska vara till avstöd. Först är jag tar emot som vara av det som kär och vita var nämnt ett eller annan hårt att det ska vara närka självsvart och i nökern av tog som vi tar tidje fram här i det utrymmet någon höjliga och då är det bara år. Och tacka till er för Herre att du har lagt oss så tryggt. Och giv oss som mänkar, gåa stunder här samman. Vi här och samma vi tar emot som här virk. Tack för det här. Och segna dig Herre och i verset Herre. Och segna oss Herre. Och i löjve okkara. Samma vi okkara kära Herre. Det ber vi dig om och tacka till er. Och i Jesu navn, amen. Amen. Så var det som parten av Gjerstamal kom enda, og vi færre takka for jokken, og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av å få ljø så godt som gjør det, Paul Færre og jeg selv, Daniel Dole Jakobsen. Tusen takk for Jesper, og jeg færre enn for å legge til at eisene at parter av Gjerstamal som her var vært, der kan du finne av Iktus, av YouTube, Iktus Sjønvarsp, så finner du Gjerstamal her. Og her pastoren, han kommer eisne å være lagt her, og kommer eisne å være senter av Tjei Kristelig Kringvarsp. Tusen takk for Jesper.